Jag tycker att jag är ganska skridskostark, ser isen ganska bra och har ett bra skott. Ja, hon är ju en målskytt, väldigt teknisk, mogen i spelet för sin ålder, duktig individuellt, liksom spelare mot spelare. Förra säsongen vann då 15-åriga Hanna Olsson SM-guld med Linköping. Den här vintern har hon valt att nobba riksserien för damer för att istället spela matcher med killar i Skärgården Hockey 84 hemma på Hälsö utanför Göteborg. En miljö där tacklingar varit vardag för den här damkronan som nyss fyllt 16 år. Nej, jag tycker nog att det är lite roligare att spela här, för då måste man inte riktigt tänka så mycket att man ska bli överkörd. Självklart är det ett jättetufft spel här också, men det är inte riktigt samma sak. Damkronorna har haft ett träningsläger i Norrtälje. Imorgon åker de till Finland för en sista turnering inför VM i Malmö. Sen bestämmer förbundskapten Bork om Olsson ska med till mästerskapet i Skåne. Ja, vi provar ju henne i de här sammanhangen. Hon är ju väldigt ung men väldigt begåvad. Då är det så att hon lyckas bra här nu i Finland, så finns hon absolut med på blocket inför VM också i Malmö. Ja, vi kör en sista sväng 5-0. Så tar vi 2 mål sen. Det skulle betyda jättemycket, som sagt. Det är en dröm som man har ända sedan man börjar. Och skulle man inte komma med så får man fortsätta jobba vidare, och det är lång karriär kvar.